Den här presentationen handlar om Kinas historia fram till år 1368. Den kritiske lyssnaren eller tittaren frågar sig förhoppningsvis omedelbart varför fram till 1368 just. Förhoppningsvis så kommer det att framgå i den här presentationen. Vi får väl se. Jag tänkte börja faktiskt det här med att säga någonting om någon slags kinesisk epokindelning. Det är ingenting jag har pratat om tidigare riktigt, så ja, nu kan vara lika gott tillfälle som något annat att faktiskt ta upp det här. Det är knepigt med kinesisk epokindelning för det finns ingen exakt motsvarighet till den europeiska, det här med liksom medeltid och tidig modern tid och så. Tittar man på traditionell kinesisk historieskrivning så delar de in sin historia efter de här kejsardynastierna, vilka familjer det är som styr och så. Jag är dock lite osäker på hur mycket det säger. Så därför har jag gjort en epokindelning här som ganska medvetet är, ja, europeisk. Jag använder eller försöker använda de här europeiska epokbegreppen med antiken och medeltiden. Och det verkar ju lite konstigt. Varför skulle det gå att tillämpa på en annan civilisation som Kina? Men jag tänker mig att det kan tjäna just till att fundera och diskutera likheter och skillnader mellan den västerländska civilisationen och den kinesiska. Och förhoppningsvis så kommer man kunna upptäcka att ja, det kanske finns fog för den epokindelning jag gör, men det kanske också finns problem med den som man kan kritisera. Men så här tänker jag mig. Vi har en forntid från ungefär 2000 till 500 för vår tideräkningsbörjan, och det är de här första kinesiska civilisationerna. Och sen skulle man kunna säga att den kinesiska antiken då, det är ungefär 500 före vår tideräkning till 200 efter. Och här är ju framförallt då de krigande staternas tid då, men också de här två kejsardynastierna, Qin och Han. Så där långt, de där bitarna täckte jag in i den första presentationen om Kinas historia. Sen då, efter det här, vad kan man prata om då? Ja, i europeisk historisk grund brukar man prata om medeltiden. Och då slänger jag in och säger så här att den kinesiska medeltiden varar ungefär från år 200 till år 900. Och några typiska saker för den kinesiska medeltiden är att buddhismen gör sitt intåg och blir en viktig religion i Kina. Den dominerande kejsardynastin under den här perioden, då egentligen bara den senare delen av perioden, kallas för Tang-dynastin. Sen, efter medeltiden, så kommer Kinas första tidig moderna tid från 900 till 1368. Och där är den dominerande dynastin kallas för Sung. Dessutom så kommer mongolerna in här i slutet av perioden och spelar en viktig roll. Och jag har här alltså i Kinas historia, jag har helt enkelt gjort en indelning här av alltså tidig modern 1, som är då den här första delen av Kinas tidig moderna historia. Och sen så kallar jag helt enkelt för tidig modern 2, den senare delen av Kinas tidig moderna historia. Från 1368 till 1911. Där vi har då Ming-dynastin och sen så kommer ytterligare ett folk, nomadfolk, då manchuerna, och tar över på 1600-talet. Och sen då Kinas moderna tid blir från 1911-1912 ungefär då, med den kinesiska revolutionen då kejsardömet upphör. Och sen så småningom då 1949 så upprättas Folkrepubliken. Så här ser min epokindelning ut, och jag har försökt ge några skäl till, eller några viktiga saker som händer under varje period här. Och jag kommer att diskutera mer vad jag menar med medeltid och tidig modern och så i de här presentationerna.
Kan ju titta då lite på, vad är den kinesiska medeltiden? Ja, som jag har delat in idag så är den från ungefär 200 till ungefär 900. Och i början av den här perioden så är det en splittring. Det finns inget enhetligt kinesiskt kejsardöme. Och här har vi en jämförelsepunkt med Europa då. Europa efter romarrikets fall omkring år 400 är splittrat också. Det finns inget enhetligt rike. Och på samma sätt är det i Kina vid den här tiden. En annan likhet är det här med kavalleriet som det viktiga sättet att kriga. I Kina så är det de här nomaderna, turkiska och mongoliska nomaderna, som spelar en så viktig roll i att störta Han-dynastin, som nu blir en integrerad del av Kinas samhälle under de här århundradena. De lever tillsammans med kineserna och efter några århundraden så är de liksom en del av det kinesiska samhället. Framförallt i norra Kina och västra. Och här har vi också en likhet förstås med den europeiska medeltiden. I europeisk medeltid så har vi de här riddarna, och det är också kavalleri, ryttare, som är det viktiga sättet att kriga. Sen kommer en viktig skillnad mellan Kina och Europa, och det är att under den kinesiska medeltiden så återuppstår ett enat kinesiskt imperium som vi ska titta på då. En annan sak som kommer in, det är en religion som gör sitt intåg. I Kinas fall så är det buddhismen. I Europa är det ju kristendomen, men i Kinas fall är det buddhismen som vinner intåg. Buddhismen fungerar inte riktigt på samma sätt i Kina som kristendomen i Europa. Kristendomen i Europa slår ju ut tidigare existerande religioner. Det gör inte buddhismen. Den samexisterar istället med de här traditionella kinesiska filosofierna eller religionen, eller vad man ska kalla det. Konfucianism och daoism. Buddhismen kom in framförallt via handel, och det är då buddhismen uppkom i Indien, så det är därifrån den kommer. Och jag kan nämna att den variant av buddhism som blir populär i Kina är den som kallas för Mahayana. Jag tänker gå in närmare på olika former av buddhism och så, men för den som är intresserad så kan det vara bra att känna till. Jag har nämnt tidigare också den här indelningen med norra och södra Kina, och det är bra att ha med i åtanke under den här presentationen att i norra Kina så ligger lite typiskt då den politiska och militära makten. Det är relativt öppet landskap där, det är därför de var tvungna att bygga den kinesiska muren som ett försök till skydd, för det fanns inte så mycket geografiskt skydd, men den som har kontroll över det här kavalleriet kan med relativ lätthet erövra och dominera norra Kina. Södra Kina funkar inte kavalleri så bra, det är jobbigare terräng. Och typiskt är att i södra Kina så finns då den stora ekonomiska och tekniska makten. Det är där den mesta ekonomiska och tekniska utvecklingen sker från och med nu. Den här kejsardynastin som kommer att ena Kina heter Tang-dynastin. Och den kom till makten på 600-talet och sitter i ungefär 300 år. Och typiskt för Tang-dynastin och de som skapar Tang-dynastin är att de använder sig av de här nyheterna som har kommit in under då den kinesiska medeltiden, den här perioden av splittring. Till exempel buddhismen som sin ledande ideologi. Tang-härskarna fattar att buddhismen har blivit populär bland vanliga människor, och då använder de sig av buddhismen för att legitimera sin makt. De jobbar på att gynna handeln, och de håller också på att kriga en massa. Vi kan se på Tang-dynastins utsträckningar att de återupprättar det gamla kinesiska imperiets gränser, men också har liksom en massa lydstater runt omkring. Och genom handeln så blir Tang-dynastin i Kina väldigt multikulturellt. De har ju redan fått in buddhismen som är en viktig ideologi,
konkurrerar men också samexisterar med daoismen och konfucianismen. Samtidigt med den här handeln så kommer de här religionerna kristendom och islam in och får representanter i Kina. De blir aldrig någon slags majoritet i Kina, men de existerar som besökande handelsmän och en del kineser som konverterar till det här, framförallt i utkanten av riket. Och så. Och Tang-härskarna är ganska duktiga på att gynna den här handeln genom att vara öppna för handel och yttre intryck och att vara toleranta mot de här olika religionerna. Så att det sker överlag inga liksom förföljelser av de som har en avvikande religion. Det här är en sanning med modifikation, framförallt i slutet av Tang-dynastin när de hamnar i inre kris. Då sker en del förföljelser, men det är framförallt mellan konfucianer och buddhister. Jag kan säga att Tang-härskarna överger sin buddhistiska framtoning till förmån för en konfucianism, och då blir det lite jobbigt att vara buddhist ett tag. Men överlag, under större delen av sin regeringstid, så är de relativt öppna, relativt toleranta. Och det här, just Tang-dynastin beskrivs ganska ofta som Kinas guldålder, därför att Kina är liksom både politiskt och ekonomiskt starkt under den här tiden och dessutom då kulturellt inflytelserikt. Så den här medeltiden i Kina har en ganska annan roll och ett ganska annat värde än medeltiden i Europa, som ofta ses som en, i alla fall traditionellt, som en ganska mörk period. Nu använder ju inte kineserna själva begreppet medeltid på den här perioden, utan de pratar just snarare om Tang-dynastin. Jämfört med medeltiden så blir den här första tidigmoderna perioden lite mer problematisk ur ett kinesiskt, jag ska säga, traditionellt nationalistiskt eller statscentrerat perspektiv. För från 900-talet och framåt så återkommer det här med de yttre hoten. Det är nomadfolk som hotar. Och överlag så försvagas den kinesiska statsmakten. Kina som statsbildning är liksom inte lika dominerande politiskt och militärt under den här tidigmoderna tiden. Däremot så fortsätter den ekonomiska och tekniska utvecklingen i väldigt hög grad. Så det här blir lite mer motsägelsefullt. Men det är också bra att komma ihåg det här, att en stark stat är inte nödvändigtvis en förutsättning för att det ska vara en livaktig ekonomi och en livaktig teknisk och vetenskaplig utveckling. Så ofta kan de hänga ihop, men inte alltid, utan ibland så funkar det bra ändå. Den här Tang-dynastin kollapsar, som sagt. Orsakerna påminner ganska mycket om Han-dynastin. Alltså en kombination av inre byråkratisk korruption, svårigheter för kejsaren att hålla kontroll över riket och yttre hot och olika nomader. Och efter en period av inbördes strider så uppkommer en ny dynasti då. Det är Song-dynastin. Jag säger ofta fel, jag kallar det ibland för Song, men det mer korrekt uttal är Song. Och Song-dynastin enar hela Kina under ett tag, men efter ungefär 150 år så tappar de norra hälften av Kina, där det kommer en annan dynasti, Jin. Som då är, det är egentligen ett av de här nomadfolken som dominerar i det. Så återigen splittrar Kina här i en sydlig och en nordlig del. Där Song-dynastin behåller makten i söder och Jin-dynastin är i norr. Och Jin-dynastin använder då det här nomadkavalleriet. Medan Song-dynastin då, de skyddar sig undan Jin. De här två krigar en hel del med varandra. De skyddar sig med hjälp av då, den tekniska utvecklingen. De utvecklar krutvapen som är ganska effektivt för att hålla tillbaka Jins kavalleri, som inte funkar så bra i södra Kina.
Och här har vi då, ja, varför kallar jag det här för tidig modern tid då? Ja, återigen då, om man tar fasta på den tekniska utvecklingen, krutvapenrevolutionen som är en av komponenterna i vad man kallar för tidig modern tid i Europa, att det är en vapenteknisk utveckling, det sker här vid den här tiden i Kina. Så de är tidig moderna, ja, redan omkring år 1000, medan i Europa så, ja, brukar man prata om den tidig moderna tiden från 1500-talet någon gång. Ytterligare ett nomadfolk kommer in under den här tidig moderna perioden. Och det är mongolerna, supernomadfolket, vad ska jag kalla dem. För mongolerna är extraordinära och det är mycket genom deras härskare Genghis Khan på 1100-talet och början av 1200-talet som enar de här olika mongolfolken och skapar ett gigantiskt asiatiskt imperium som styrs av mongolerna. Och Genghis Khan, han vänder sig också mot Kina och erövrar den här norra kejsardynastin Jin i början av 1200-talet. Hans sonson Kublai Khan fullbordar erövringen av Kina och erövrar Song-dynastin på 1200-talet. Det här innebär att Kina blir en del av mongolimperiet. Det här mongolimperiet är vid det här laget, när Kublai Khan erövrar södra Kina, så är mongolimperiet så enormt stort att det inte går att styra som ett enhetligt rike, utan istället så delas det upp i olika regioner där då Kina är en av regionerna som är liksom självstyrande men hör till mongolimperiet. Och Kublai Khan blir då grundare av en egen kinesisk kejsardynasti som kallas för Yuan-dynastin. Under den här perioden så sker en väldigt ekonomisk utveckling i Kina. Vi ska titta lite närmare på. Grunden till det här ligger under Song-dynastin. Där läggs förutsättningar för detta. De omorganiserar jordbruket. Och det leder till en befolkningsökning. Så Kinas befolkning ökar ännu mer. Och ja, jag ska inte gå in i detalj på hur de omorganiserar jordbruket, men de förenklar väldigt mycket administrationen och statens kontroll av jordbruket för att underlätta för de självägande bönderna att, ja, sköta sig själva i så hög grad som möjligt. Bönder hade ju liksom lite olika. Det fanns självägande bönder som ägde sin egen mark, och så fanns det bönder som arrenderade, hyrde mark av till exempel staten eller en stor jordägare. Och under Song-dynastin så ser man till att försöka skapa en bra grogrund för självägande bönder. Att de ska få sköta sig ganska mycket själva. Inte så mycket statlig kontroll. Och det gör att de här självägande bönderna, de växer i antal. Under Song-dynastin så är nästan 60% av jordbrukshushållen i Kina är självägande bönder. Och de kan tjäna ganska bra med pengar genom att de själva bestämmer vad de ska odla och hur de ska odla. Och så. Och det här innebär att de här bönderna kan specialisera sig, till exempel på sidenodling. Det här gör att många av de här självägande bönderna i princip blir småföretagare, vilket gynnar den kinesiska ekonomin väldigt mycket. Det uppstår bra förutsättningar för ännu mer handel. Och Kina får den här tiden en rätt så modern ekonomi. Nu har jag kallat den modern, man kanske kallar den för tidig modern. Men de utvecklar sedlar för att underlätta handel. Och dessutom manufakturer. Manufakturer, det är en slags fabriker utan industrimaskiner. Alltså man hade till exempel porslinsmanufakturer där man hade då samlade människor som
gjorde porslin eller sidenmanufakturer. Man köpte in silke från de olika bönderna och i då manufakturbyggnader så vävde man det där till tyg som man kunde sälja. Och det här leder till att Kina, som naturligtvis så länge det har funnits en världshandel, har varit en viktig part i världshandeln, blir totalt dominerande i världshandeln. Och särskilt då, dessutom när mongolerna kommer in i bilden, så får den här kinesiska ekonomin, den får en räckvidd som är ännu större än tidigare. Och det kan vi titta på här. Här har vi mongolimperiet på 1250-talet då. Så det är inte helt riktigt så stort som det sen kommer att bli. Södra Kina är fortfarande självständigt på den här bilden. Så småningom så blir de också en del av mongolimperiet. Och mongolimperiets stora förtjänst rent handelsmässigt är att de skapar säkra handelsvägar längs, ja, det är den här gamla sidenvägen i inlandet då, som handelsresande kan fara längs med. Och det är poängen med mongolimperiet ur handelssynpunkt är det här, alltså att det är samma rike som kontrollerar hela den här sidenvägen och handelsrutterna bort till Mellanöstern och Europa. Och det gör att det är ovanligt tryggt och säkert för en handelsresande som vill skicka en karavan västerut. Eller för den delen österut om man bor i Mellanöstern. Och det här underlättar och stärker handeln väldigt mycket. Samtidigt så är det så att majoriteten av Kinas handel under den här tiden går sjövägen. Och det är via då Malackasundet över till Indien och sen vidare från Indien till Nordafrika och Östafrika. Och det är det här då, det här ekonomiska systemet med Kina som liksom navet i det här ekonomiska hjulet, som gör att man kan tala om en slags, ja, inte total globalisering förstås, för Amerika är inte med i det här, men ändå en, ja, slags världshandel, en tidig världshandel på 1200-talet. En ytterligare följd är att de kinesiska uppfinningarna sprids över då, ja, Asien, Europa, även till Nordafrika och Östafrika. Ja, det är naturligtvis en väldig massa kinesisk teknik som sprids, men jag tänker här framförallt nämna det som man brukar säga som Kinas stora uppfinningar. Och det är krutet, det är kompassen, det är pappret och boktryckarkonsten. Och alla de här användes ju i Kina, men andra folk tar då till sig de här och börjar använda dem. Särskilt viktiga blir ju de här uppfinningarna för Europa, som då också kommer i besittning av dem genom handeln över mongolimperiet. Och de här spelar ju en väldigt viktig roll i det som sen blir den europeiska expansionen på 1500-talet och framåt. Kan man tänka sig europeernas stora framgångar i Amerika och att ta kontroll över handeln i Atlanten och Indiska oceanen utan krutet, utan kompassen? Kan man tänka sig den snabba europeiska intellektuella utvecklingen på 1600-1700-talet utan pappret och boktryckarkonsten? Det är i alla fall svårare. Det skulle garanterat vara mycket svårare för Europa. Ta mycket längre tid. Så här spelar Kina en viktig roll, om än indirekt. Slutet på den här perioden, första tidigmoderna eran i Kina, kommer med mongolimperiets fall. Och det finns några olika faktorer som spelar in i det här. En är att mongolerna efter Kublai Khan var väldigt positiv till kineserna och tog till sig väldigt mycket av kinesisk kultur och såg till att ha kinesiska rådgivare. Men efter honom så börjar mongolhärskarna mer diskriminera kineserna, i synnerhet av de här kineserna i norr. De brukar kallas för han-kineserna, de vanliga kineserna. Det här skapar förstås missnöje och
ja, gör att folk kan tänka sig att faktiskt göra uppror mot de här främmande härskarna. Folk blir ganska medvetna om att de här mongolerna faktiskt är främmande härskare. Och det avgörande blir ett pestutbrott på 1330-talet i Kina. Som blir oerhört förödande. Massor av människor dör och hela staten hamnar i olag. Och den här pestsjukdomen brukar knytas ihop med den pestsjukdom som några årtionden senare kommer till Europa. Då, digerdöden. Det finns teorier om att det är samma sjukdom. Men det finns en hel del som tyder på det. Då. Som den här kartan visar då att en viktig förklaring till digerdöden är då att den kommer från Kina via de här handelsrutterna, så sprids den då över Asien, till Mellanöstern och till Europa. Så här blir liksom en oförutsedd konsekvens av det här världshandeln, att sjukdomar också sprids mycket snabbare och därmed blir mycket mer förödande, som just digerdöden visar. För Kinas del innebär det här att hela den civila administrationen försvagas väldigt mycket och folket gör uppror emot mongolhärskarna. Det är en ganska lång period av inbördesstrider i Kina på ungefär 30 år innan Yuan-dynastin slutgiltigt störtas 1368. Och därmed upphör den här perioden med den här sammanbundna världshandeln. Det är inte så att all handel kollapsar fullständigt och upphör att existera i och med detta. Men det blir ändå en period av försvagning och minskad handel. Och så småningom så återhämtar sig Kina från detta. Men det ska vi titta på i en annan presentation.